Per, du ser att de mår väldigt bra. Kan du utveckla det? Oj. Nej, herregud. När livets stora byggstenar är där de ska vara, så kan man väl få må lite bra. Du byter visst på... Vilket kort svar för våra jag. I somras så drack du en eller två öl och sen åkte du båt. Ja. Varför gjorde du det? Ja, men just, vad brukar man säga? It felt good at the time. Det var en fin dag och det var hänförd av stundens förtjusning. Så åt jag, ankrade ihop med en annan båt och vi satt i solen dagtid och käkade grillat och pratade om livet. Och sen bjöd han på öl och sen så gjorde vi ingen stor sak av det. Sen så skulle jag åka hem och sen så när jag ser en polisbåt stoppa mig för att jag körde 3 knop för fort, så tänkte jag att fan, det här var ju dumt. Och sen så har jag fått en böteslapp för det. Så nu ska jag betala mina böter. Sen är det utagerat. I övrigt så har jag väl själv orsak att se mig i spegeln och förstå att jag har gjort någonting väldigt, väldigt, väldigt fel. Och när man gör någonting fel, då ska man förstå det. Så ska man fatta nya beslut med det som grundval. Och det har jag gjort. Och nu är det här utagerat, ser du så. Men du mår väldigt bra. Jag mår väldigt bra idag. Jag tycker nog att varje morgon har sin förtjusning just nu. Även om man kan säkerligen fokusera på sina bekymmer och problem, så har jag så mycket fint i mitt liv idag så att det vinner just nu. Jag har bra saker i mitt väsen just nu. Jättebra. Ja, men jag tycker att jag har en fin relation till en fantastisk kvinna. Jag har ett stimulerande jobb där jag gör stor skillnad för människor och företag när jag är ute och föreläser. Och jag har hälsan i behåll, jag har opererat min rygg, jag är hel och nu kan jag börja skejta igen, så att det mesta är okej. Härligt. Du använder inga strumpor dock? Nej, den 27 april varje år så åker båten i och strumporna av, och den 27 oktober så åker strumporna på och båten upp. Men du har ju förfärliga skavsår. Ja, men det är bara för att jag köper för dyra skor.